Hej och välkomna till Nyheter på lätt svenska. Idag greps Wikileaks grundare Julian Assange i London. Vid ett besök i Sverige 2010 blev han misstänkt för sexbrott mot två kvinnor. Assange flydde 2012 till Ecuadors ambassad i London. Landet gav honom asyl. Så Brexit. Storbritannien kommer att lämna EU senare än planerat. Det nya sista datumet är nu den 31 oktober. Det bestämde EU-länderna i natt. Men avtalet med EU gör det också möjligt för Storbritannien att lämna EU innan den 31 oktober om parlamentet i Storbritannien bestämmer att man vill det. Jag är nöjd. Bra att få en överenskommelse. Alternativet hade varit att vi inom kort här att få se ett oordnat utträde imorgon, eftersom det är torsdag nu då, och det hade naturligtvis inte varit bra. Det här förlängningen löser i sig inte problemen, men nu finns det ett utrymme att föra samtalen i London vidare med förhoppningsvis en överenskommelse. Nästan hälften av svenskarna litar inte helt på EU. Ändå vill två av tre svenskar stanna i unionen. Förtroendet för EU är inte så stort. Det visar en undersökning från företaget Novus. Alltså, allt är ju inte bra, men jag tycker det är sämre att inte ingå i gemenskapen. Det är väl bra att man kan resa och arbeta. Det är sämre med droger och illegala verksamheter. Ungefär varannan person, 52%, säger att de har mycket eller ganska stort förtroende för EU. Men ungefär lika många, 48%, svarar att de känner ganska eller mycket litet förtroende. Kanske var lite skeptisk från början, men jag tyckte det har varit bra. Jag vill ha det. Ändå tycker de flesta att det är bra att Sverige är med i EU. Två av tre, eller 65%, svarar att de i huvudsak är för EU-medlemskapet, medan bara 19% svarar att de i huvudsak är emot. 16% i undersökningen har ingen åsikt. Jag har ju helst inte velat att vi ska vara med överhuvudtaget. Det är min åsikt. Alltså, jag skulle ibland vilja bo i Norge. Se gärna vårt program Nyheter på lätt svenska om EU-valet. Det sänds nästa torsdag 18.00 i tvåan. Politikern Nyamko Sabuni vill bli partiledare för Liberalerna. Det berättade hon själv idag. Sabuni har tidigare varit minister i den alliansregering som leddes av Fredrik Reinfeldt. En tidigare anställd på Migrationsverket misstänks ha hjälpt 121 personer från Afghanistan att få visum till Sverige, trots att personerna inte hade rätt till det. Brottet ska ha skett när mannen tillfälligt jobbade på Utrikesdepartementet. Han säger själv att han har gjort fel i 14 fall när han godkänt ansökningar om visum. Nyheten kommer från tidningen Aftonbladet. Det är bråk i Sudan. Omar al-Bashir, som varit president i 26 år, slutar. Och militären i landet har tagit över makten. Det har varit stora protester mot presidenten sedan i december. I Filippinerna har man hittat rester av vad som kan vara en helt ny sorts människa. I en grotta fanns gamla ben och tänder som ska vara över 50 000 år gamla. Upptäckten kan ge viktig kunskap om människans historia.